Artifice War Tactics är ett strategiskt turordningsbaserat spel gjort av spelföretaget Silvan Game Studios som tar med den till en gammaldags men även en magisk värld. Färgerna är levande och skapar en varm och trevlig miljö. Miljön är även detaljerad och du är verkligen lyckas med att få tag i den värld som du vill få fram i sin design. Spelmekaniken är lätt att förstå sig på och lära sig, vilket gör att alla typer av folk kan spela spelet utan att fastna och inte förstå sig på. Varje karaktär i spelet har olika förmågor du kan använda och olika sätt att spela på. Striderna är välgjorda och man använder sig av strategier och taktiker för att vinna sig fram. Lite som att man spelade schack, fast med magi och vapen istället. Spelet har fyra olika biomes som det utspelar sig. Spelets visuella sida är något som jag skulle säga är något till starkt jobbat på att lyckas med. Så som det är detaljerade kring miljön och även karaktärerna. Det har lyckats att slå ihop grafiken och musiken så att det fungerar tillsammans och skapa en bra miljö. Och ljudeffekterna gör att striderna blir mer och mer intensiva under spelets gång. I spelet så har man 12 olika karaktärer man kan använda sig av som sätter ut på spelbrädan, även kallade attackzoner. Där du använder dig av dina föremål och dina karaktärers förmågor för att vinna mot dina fiender. Du kan använda dig av både magi och vapen i striderna. Ju längre du kommer i kampanjen så kan du uppgradera dina karaktärers egenskaper och stat bonuses. Om spelet är utmanande så skulle jag säga att spelet utmanar både folk med färdigheten och strategispel men även bra nybörjare. Då innan du börjar med kampanjen ska du köra en tutorial och lära dig hur spelet fungerar. Sedan syns spelet är även hur du kan tänka och göra med lite hints. Men det utmanar även de som är bra och spelat det här spel innan. Då det erbjuder fel olika sätt man har sett taktiker på så det gör att alla kan spela spelet i sig själv och sen får etikett. Och i spelet så är du även en ledare där du strider mot fiender och erövrar territorier genom spelets gång. Och ju längre du kommer och levlar så kan du som sagt även dina karaktärers abilities och bli starkare för varje strid du slutar.